så många här. Varmt välkomna hit. Idag ska vi lyssna på ett seminarium om mångfald och jämställdhet. Och då, vad passar bättre än att vara i näringslivets hus när man ska tala om sådana ämnen? Jag heter Annika Sandberg. Jag är marknadschef på Precision. Och vi är otroligt stolta över att vi har fått bli samarbetspartner med Rättviseförmedlingen. Och idag så ska vi få lyssna till Alexander Mason som är sälj- och marknadsdirektör på Sischer. Och Seher Ilmaz som är ordförande för Rättviseförmedlingen. Och vill man twittra eller kanske instagramma får man gärna använda den här hashtaggen. Wifi finns då på väggen där om man vill ha lösenord. Ja, jag tror att det är dags att köra igång. Alex. Hallå, funkar det mycket? Nej. Härligt. Kommer du? Nu. Ja, då har jag för tekniska missöd förhoppningsvis. Rätt van att hålla föredrag på seminariet. Trots det så är jag fantastiskt nervös idag. För vad känns mer fel än en medelåldersvis man som ska prata om jämställdhet och mångfald? Så det känns som att överlever jag det här seminariet så kan jag gå vidare i min karriär och göra massa andra saker. Varför, jag tänkte bara lite kort berätta om varför Cision har valt att gå in i det här samarbetet. Jag tror att det handlar om att vi som företag och jag personligen har landat i en insikt i att det bästa vi kan göra är att få ett bra företag. Jag har lyssnat på rätt mycket seminarier som handlar om att ge bistånd etc. Och att det fungerar speciellt relativt dåligt. För att det bygger inte upp, det är inte långsiktigt att ge bort pengar. Och det är samma sak när man försöker göra bra saker som Google gav bort en dator för $100. Men det undergrävde hela infrastrukturen i de länderna för dataföretag och hur skulle de köpa uppgraderingar etc. etc. Så det bästa man kan göra som företag, vad jag har handlat i position, är att försöka vara bra i det dagliga arbetet. Och om vi jämför det med att ge bort pengar de åren det går bra, då har vi lite pengar varje år så ringer en massa väldigt behjärtansvärda föreningar, organisationer och ber oss om pengar i december. Har det gått bra så har vi lite pengar, har det gått dåligt så har vi inga pengar i bort. Om vi däremot integrerar det i det vi gör hela tiden, då blir det kärna till det vi gör och då bidrar vi till att skapa ett bättre samhälle. Och vi har tyckt oss finna en sån win-win-situation med Rättviseförmedlingen. Där vi både för våra aktieägare, våra kunder och för Sverige kan göra något vettigt och bra. Så jag tänkte att vi pratar lite om hur det kommer att landa lite igen. Jag gillar väldigt mycket det här med research-based consulting. Att inte utgå från magkänslan, utan istället utgå från fakta. Så det första vi gjorde, vi tittade tillbaka på 2013 och den talarlistan vi hade haft på våra seminarier och landade i att det såg inte speciellt jämställt ut eller speciellt bra ut på mångfald. Så vi tog kontakt med Rättviseförmedlingen och kollade om vi kunde få någon slags hjälp på hur vi kunde jobba. Och så hittade vi väldigt snabbt att det känns som att vi kunde göra mycket, mycket mer. Och då landade vi att vi ville gå ut och göra en undersökning för att prata med kommunikatörer och journalister för att se om var det bara vi som kände det där eller finns det här behovet utanför det här. Så vi började med att ställa frågor till ett x antal tusen journalister. Och då är det som bakgrund då, så är ungefär 8 av 10 experter i media är män. Ungefär 7 av 10 av alla som intervjuas i media är män. Och då frågade vi journalisterna, tycker ni att det här är ett problem? Och då var det ungefär drygt 80% som sa ja, det här är ett problem. Så ja, då var det ett problem. Tycker journalisterna att man är en del av lösningen? Ja. Alltså, majoriteten av svenska journalister tycker att det ingår i deras uppdrag. Och då ska man veta att vissa av de här människorna har kanske medlemstidningar, väldigt orienterade facktidskrifter etc. etc. Så att vissa inte tycker det, det kanske inte är jätteunderligt. Men en majoritet av alla journalister tycker att det är en del av deras uppdrag. Och så till slut då, tycker de att det är ett problem att hitta, att göra det här, är det jobbigt?
Och med tanke på den mängden neddragningar som sker på redaktionen, med tanke på hur många ställen man ska publicera information och man bara går till sig själv, så är det mycket lättare att kontakta sitt eget nätverk eller de man brukar prata med. Snarare att försöka hitta någon helt ny person som man ska kolla om den är duktig eller inte duktig, bra på att ge one-liners, etc. etc. Så det är såklart att under den tidspressen så blir det inte lättare att utvidga sitt uppdrag. Så då landade vi i den slutsatsen då, att journalister tycker att det är ett problem. Man tycker att man har det uppdraget att spegla Sverige som det faktiskt ser ut. Men man tycker också att det dagliga arbetet är svårt att hitta allt det här. Då gick vi vidare bara och pratade med kommunikatörer. Oj, det gick lite snabbt där. Och frågade dem, känner ni till rättviseförmedlingen? Känner ni till att ni kan tipsa journalister om det här? Och då upptäckte att det var relativt många som inte visste om det. Och av de som sa att de kände till det var ändå rätt få som faktiskt hade tipsat. Skulle du tänka dig? Skulle du kunna tänka dig tipsa? Ja. Igen så kunde man, när man gick in och kollade på liksom de multiplicerade svaren där, eller det man skrivit i kommentarerna, så handlar det om att det kan vara svårt att få folk att vilja synas i media. Och det handlar ju väldigt mycket om vilka frågor det är. Men de flesta företag och organisationer har ju väldigt mycket duktiga människor som vill synas i media. Så egentligen landade vi det. Att journalister skulle gärna vilja tipsa och de har människor. Och eftersom vi sitter där i det navet, att distribuera information till journalister, sitter på massa kunder som har de här människorna, så kände vi att det här kan vi skapa någonting av. Och då klev vi vidare med rättviseförmedlingen. Sen kan jag känna att på en personlig not så är det så här, det är lite jobbigt att inse att man tillhör liksom någon slags privilegierad del av befolkningen. Det är mycket lättare och skönare att känna att fan, jag kämpar mig hit på helt egen maskin. Och det är på grund av min förträfflighet som jag står här. Inte för att det är 42 år vit på relativt svensk. Och det är inte så kul att erkänna. Men det jag tycker är bra med rättviseförmedlingen är att jag väldigt sällan får dåligt samvete. Man tittar inte så mycket bakåt. Man ältar inte oförrätter. Utan man försöker titta framåt och fundera på lösningar. Okej, hur kan vi göra det här bättre? Och det är någonting jag gillar. Jag är omgiven med starka människor som min mamma och mormor. Och de är inte svaga. De är ganska. De är ju fan framåt. Så att det känns jättekul. Och sen så, jag är ju inget. Jag har inga problem. Jag är ju en duktig kille. Jag är ju jämställd. Satt jag med min dotter i bilen tidig morgon för ungefär 3 veckor sedan. Och min dotter, hon hänger på mig på rugby. Jag är en rugbyspelare. Min son hänger på mig på rugby. Hon dansar ballett. Min son dansar. Jag försöker liksom ha det där perspektivet. Jag ska inte begränsa mina barn. Och sen är jag också då researchbaserad. Så jag har fakta på allting. Så jag är väldigt engagerad i mitt dotters fotbollslag. Har ringt runt. Kollat upp en massa hemsidor. Hon tränar rätt mycket. För att vara tjej. Och så satt hon där på morgonen och bara, pappa, jag tränar mer fotboll. Det är så kul att träna mer. Och då har jag en massa vetskap som inte hon har. Man ska överträna, liksom, det kan bli fel och då kanske man tröttnar. Så jag sa såhär, nej men älskling, liksom det, du tränar rätt mycket. Det finns faktiskt inga som tränar mer än du gör. Jag har pappa kollat upp det. Det finns liksom, jag tror inte vi ska öka dosen. Det kan vi göra när du blir äldre. Men just nu så ligger du liksom bland de som tränar absolut mest i Sverige. Och då har. Men pappa, Niklas i min klass, han tränar ju faktiskt 2 gånger till i veckan än jag gör. För jag hade ju bara kollat upp tjejlag. Och min dotter hade ju inte det helt rätt. Hon bara, Niklas i min klass, han tränar ju mer. Och då blir det så här jobbigt. Bara, trots min liksom medvetenhet om allt det här så sätter jag ändå upp filter. Och det känns lite tråkigt. Därför känns det också då på ett personligt plan väldigt kul. Och med det tänkte jag lämna över till så här. Vi tar en applåd, för jag har inte helt kommit till en applåd. Yes, så här heter jag. Jag är ny ordförande för Rättviseförmedlingen. Jag tänkte berätta lite grann om Rättviseförmedlingen. Men innan ska vi lyssna lite snabbt på ett litet ljudklipp, tänkte jag. Ja, det är det.
Man ringde in och frågade sig vad det var som höll på att hända och tyckte att en fruntimmer ska inte läsa nyheter. Och det här är ju ett väldigt tydligt sätt man reagerar på när man möter någonting som man är väldigt ovan vid. Någonting som inte ser ut så som man hade tänkt sig. Och det är exakt det Rättviseförmedlingen jobbar med. Att byta ut de här bilderna som man får i sitt huvud när man tänker på exempelvis en vd eller när man tänker på en förälder som hämtar ett barn på förskolan, då får vi vissa bilder i huvudet och det är det vi vill byta ut så att man får många olika bilder i sitt huvud när man tänker på de här grejerna. Det är alltid roligt att få börja med att berätta om att vi får väldigt mycket uppmärksamhet. Det är väldigt många som uppskattar det vi gör och det tycker vi är roligt och det ger oss kraft att fortsätta göra det vi gör. Anledningen till att vi får så mycket uppmärksamhet tror jag beror på två saker. Dels handlar det om att Rättviseförmedlingen har hittat ett nytt sätt att engagera människor på. Ett nytt sätt att organisera människor på. En typ av en modern folkrörelse som vi tror kommer visa vägen för hur många andra kommer att organisera sig framöver. Det andra som är anledningen till att vi antagligen får så mycket uppmärksamhet är för att vi har hittat ett rätt konkret sätt att jobba med en oerhört komplex fråga. Och att vi är så oerhört konkreta i det och att vi är konstruktiva i alla förslag som vi ger och när vi pratar om våra frågor. När vi fick Titanägget förra året, vilket är en väldigt fin och stor utmärkelse för oss, så sa man bland annat så här. Många säger att förändring kräver tid, att det tar tid. Det är både fegt och fel. Förändring kräver inte tid, utan initiativ. Det är väldigt fint. Och det är det jag ska prata om. Hur gör vi det här? Hur vi genom en Facebook-sida gillare för gillare och efterlysning för efterlysning ser till att skapa en rättvis representation av människor i Sverige. Men först, jag är ju ny ordförande för Rättviseförmedlingen och vad min bakgrund kommer ifrån då. Det här är jag när jag är 13 år och skriver insändare till Sydsvenskans ungdomstidning. Och jag har alla mina, allt ifrån så här dikter till artiklar och andra pinsamheter sparade. Och man ser väldigt tydligt att det är när jag är 13 år som jag får mitt feministiska uppvaknande. Jag har vid flertalet tillfällen råkat ut på saker som inte är så kul att råka ut för som ung tjej. Allt ifrån killar som tafsar till att bli kallad för skällsord. Till att ha en lärare som ständigt tar med mig ut i kapprummet för att berätta för mig att för mig som då är typ 11 år gammal från början att det jag har på mig är inte riktigt passande för det stör ordningen i klassen. Jag är ett barn i det här läget. Och så läser jag Fittstim när jag är 13 år gammal och inser att okej, men allt det här hänger samman. Det finns en struktur. Det handlar om olika typer av normer och vad som förväntas av en ung flicka eller vad som förväntas av en ung kille att hålla på med. Och där då bestämmer jag mig någonstans för att jag vill jobba mot normer och mot strukturer som gör att människor inte lyckas nå sin fulla potential. Och det är det jag har gjort sedan dess. Här är jag i Almedalen i somras när jag pekar på mitt eget namn på styrelselistan som fanns här ute. Och det är ju väldigt bra. Det gick ju väldigt bra. Jag hamnade på listan och sen så hamnade jag i Rättviseförmedlingen som ordförande. Mycket konkret. Och däremellan har jag hunnit jobba 15 år inom ideell sektor på olika sätt. Men
har också de senaste 3 åren arbetat som public affairs-konsult på PR-byrån Prime. Så det är lite min bakgrund och hur jag har hamnat här på Rättvisa förmedlare, via styrelselistan helt enkelt. Det här är en rapport, Global Media Monitoring Project, som kommer ut var 5 år, 2010 var senaste, 2015 är då nästa år, det ser vi fram emot. Den visar på hur det ser ut i media, vilka som får komma till tals i media världen över. Och den har en massa spännande siffror som vi tycker om att grotta i. En av de grejer som framkommer är att 76% av de som är liksom huvudpersoner i media världen över är män. 76%. Tittar man på vilka som är experter i media, vilka som får ta plats i form av en expert, så är det 80% av de experterna som är män. Och då kan man ju tänka så här, men det här är en rapport som är gjord världen över. Det är ju inte bara i Sverige. Det finns en massa länder där kvinnor inte får komma till tals överhuvudtaget. En massa länder där det är så mycket mer ojämställt än vad det är i Sverige. Så här ser det ju inte ut här. Men det gör det ju faktiskt. Det är inte mycket bättre här. Bland våra 9 partiledare så är 2 av dem kvinnor. Man kan också göra en enkel tanke kan man få när man tittar här. Det är också en viss typ av personer som får ta plats som partiledare. Det är människor som är en del av vithetsnormen. När man börjar räkna, när man börjar titta, så är det sjukt svårt att sluta räkna. 2011 så gjorde DN en studie tillsammans med medieforskaren Lundgren. Och DN är liksom att de är duktiga på det här. De jobbar aktivt med de här frågorna, med jämlikhet och jämställdhet. Men det de såg när de gjorde den här studien, när de började räkna, det var att man såg att 70% av de som skildrades i de artiklar de hade räknat i var män. De gjorde också en annan spännande räkning. Det var att de upptäckte att endast 8% av de som har centrala, liksom, är centrala figurer på något sätt i de här artiklarna har minoritetsbakgrund. Det är en rätt låg siffra. De gjorde räkningen genom att gissa lite, titta lite på efternamn och namn och liknande. Det finns inget, man har inte helt hittat ett enkelt sätt kanske att räkna på, men det ger i alla fall en fingervisning om att inte se helt rätt ut helt enkelt. Att det är någonting som inte stämmer och någonting som inte sker. Och det här är ju ett demokratiproblem. Det är ett demokratiproblem att hälften av oss i Sverige får bara komma till tals 20% av gångerna. Det är inte att spegla samhället så som det ser ut. Och varför ser det ut så här? Jo, men en del av liksom förklaringen till det kan ju vara att det är män som är en del av vithetsnormen som sitter i maktpositioner. Det är de man skildrar då. Det är de som får uttala sig. Men jag tror ju att det är väldigt få av oss här inne, om jag ställer frågan så här, hur många av oss här inne tycker att det är extra spännande att prata om män och visa upp män? Då är det antagligen väldigt få av oss som kommer att räcka upp handen och bara, jajamän, jag tycker att män är oerhört mycket mer spännande än kvinnor. Att läsa om. I olika sammanhang. Så varför ser det då ut så här? Vi vet om att det är skevt. Vi tycker inte att det är extra spännande egentligen. Så varför ser det ut så här? Här är några grejer som vi har hört. Och som jag tror att många av oss antingen själva har tänkt eller som vi har hört på vår egen arbetsplats. När vi ska tillsätta någon slags grupp eller online-konferens eller skapa något slags sammanhang. Så, kön eller ursprung, sånt spelar ingen roll. Kompetensen vi tittar på, eller hur? Det fanns inga andra. Den här personen vet jag passar. Vad är det för fel på Bengt nu då? Hon vi hade blev sjuk. Jag ringde men fick inget svar. Tog med en kvinna sist, men det blev inte exakt som jag tänkt. Oerhört vanliga ursäkter. Och sånt som också beror på att vi har tidsbrist. Och att vi har rätt dålig fantasi. Vi ringer dem vi redan känner.
Vi ringer dem vi har testat förut eller som vi har sett i olika sammanhang. Men den absolut vanligaste ursäkten och undanflykten som vi har är det här. De finns inte. Jag har kollat, det finns inte. Det går inte att hitta. Och det är ur det här vi startade Rättviseförmedlingen. Och för att prata lite om hur det hela började så tänkte jag bjuda upp Rättviseförmedlingens grundare Lina Tomsborg. Hallå? Hej. Lina, kan du inte berätta hur det hela började? Jag kan inte för att jag är så tårögd för att jag får sitta här och lyssna på er när ni pratar om Rättviseförmedlingen. Jo, det kan jag såklart. Särskilt när jag ser den här bilden eftersom det här var en av anledningarna till att vi drog igång. Och det är ganska exakt 4 år sedan. Jag hade varit på en gala. En stor fin gala. Vi var 100-tals personer i publiken. Och jag räknade. Det är så ett fiffigt sätt att få syn på såna här skevheter. Räknade vilka som stod på scenen. Jag tror att det landade på 48 killar. 11 män eller något sånt. Så twittrade jag det och jag skrev inte att hälsefy, så här kan du inte ha det. Dåliga, dåliga gala. Jag skrev bara siffrorna. Men det räckte för att producenten skulle tycka att det var ett ofantligt påhopp från min sida. Att berätta hur det såg ut. Så jag pratade lite med producenten efteråt och sa, kan inte jag få hjälpa till nästa år? Hon letade reda på andra. Experter på olika områden, teatervetare, konnässörer eller komiker eller vad det nu kan tänkas vara som var svårt att hitta. Som inte var killar. Och då tror jag att producenten tyckte att jag fortfarande var lite besvärlig. Producenten försvann iväg, kom tillbaka efter en stund med en flaska champagne. Och sa, vad bra Lina, vi gör det här. Vi gör det, fan vi kan hjälpas åt. Så att jag fick liksom hjälpa dem och tipsa, bestämde vi. Komiker, teatervetare och sådär. Och så drack jag upp champagne och gick vidare på en nattklubb. Och började prata med en som jobbade där om varför det inte någonsin hade setts någon tjej som spelade skivor i DJ-båset. Och då hade jag fel för att en gång i december var det faktiskt en tjej som spelade. Och den nästa grejen jag fick förklarat för mig var att du vet tjejer, det finns inte så många som håller på med det här. DJ, det är mycket teknik. Man behöver utrustning. Man står här, man ska kunna jävligt mycket med rattar och spak och håller på i flera år. Så att det är helt enkelt inte så många som håller på med det. Och så bara, men vänta, Kristoffer och Simon som spelar skivor nu. De jobbar i en jeansbutik. De trycker på play och paus och spelar sina älsklingslåtar. Min mormor kan göra det. Varför var det här med teknik så viktigt när det gäller tjejer? Och då hade jag ju druckit den här flaskan champagne. Så jag sa, jag hjälper till och hitta DJ som inte killar. Ni ska få en lista på 100 DJ som inte killar måndag morgon. Sen vaknade jag dagen efter. Hade panik. Och tänkte att det här kommer inte jag få ihop. Men jag har jobbat väldigt mycket med sociala medier och sett hur folk kan samarbeta genom att träffas bortom de här idéerna om vem som bör göra vad, bortom var man bor eller vilken hudfärg man har, ens ålder. Man kan samlas kring en idé och göra grejer ihop. Så jag startade en sida och sa, hej, där är Rättviseförmedlingen. Vi hjälper alla er som har svårt att hitta andra än killar, historieböcker, radioprogram, intervjuer, expertpaneler. Vi hjälper er som har svårt att hitta andra tjejer. De kan prata om jämställdhet eller barnuppfostran eller hemmet. Folk med annan bakgrund än svensk som kan prata om något annat än sin exotiska bakgrund. Kanske sin kompetens. Alla de här som ni har svårt att hitta hjälper vi till att hitta. Så la jag upp sidan, hämtade en kopp te, kom tillbaka och 200 personer hade gått med. Och från det att den första personen gick med så slutade jag att göra det här. Jag har inte gjort det här. Det har vi gjort tillsammans och när jag nu är här 4 år senare så är jag definitivt inte den som gör det här utan det är Seher, det är Soraya, det är Barakat, det är Frida, det är... Hur många är vi som är i vårt gäng här? Sara, Beata, Ola, Jeja. Alla ni är Rättviseförmedlingen och det är så fantastiskt roligt för mig att få sitta ner där och vara en av er. Trodde du att det skulle kunna bli så här stort? Nej, alltså jag trodde att min bästis Digge skulle gå med. Att hon skulle klicka där, så skulle vi sitta där och fnittra och lägga upp länkar till så här intervjuerna. Folk bara, det fanns inga tjejer som är bra på digital business. Så skulle hon och jag sitta och likea varandras ilskna kommentarer. Så att redan från de där 200 personerna så kände jag, så här, wow. Alltså ni vet de där stunderna när man känner att nu stannar det tiden, nu händer någonting. Det var hände då och det hände liksom flera. Det här är en sån stund för mig. Sitta här och lyssna på dig och bara, wow.
Men hur, det här är ju fantastiskt det du har gjort. Varför har du lämnat oss? För att jag tror att när jag drog igång det här så var det för att utmana de här idéerna om vem som bör göra vad. Utmana makten, utmana vilka som får komma till tals. Det där med att folk ringer den som står över telefonlistan. Och det var jätteudda i början när jag skulle sitta i tv och vara så här blond tjej med akneskor som skulle prata om jämställdhet och en Facebook-sida. Och det var verkligen inte, det var, jag hade liksom alla mina vänner satt hemma och sa hej Alina, för att det var så speciellt. 4 år senare så är det inte så. Folk ringer mig om lite vad som helst. Jag är en vit medelklassfeminist med akneskor som får komma till tals precis när jag vill. Vilket gör att jag inte längre kan med kött och blod utmana normen. Och det är också ett fantastiskt tecken på att vi har gjort skillnad. Det är helt underbart. Men det gör också, det är lite så att ska man vara en folkrörelse så ska man röra på sig. Och om jag ska säga åt andra människor att våga liksom se lite självkritiskt på sig och våga rucka på makten så gäller det mig med. Dessutom så kändes det som redan 3 år innan jag avgick, när jag stod på sånt här ställe och pratade, så satt en person i publiken och var riktigt jobbig. Många svåra frågor och synade det vi sa och hade jättekloka kommentarer, så tänkte den där personen ska akta mig för eller jobba väldigt, väldigt nära. Och det var du. Så att när jag fick förstå att du var intresserad av att sitta i vår styrelse så kände jag att nu är det dags, du kommer göra jobbet väldigt mycket bättre än jag. Det tycker jag du bevisat redan nu. Så jag är himla glad att du tagit över. Ja, jag är också himla glad att jag fick vara med. Tack så mycket! Ja. Och det här gjorde ju såklart skillnad då. Du sa att du fick en lista på 130 DJs. 130 DJs, precis. Och det syns ju här nu liksom. Kvinnor tar över DJ-påsen. Dessutom så tar vi över en av dem som finns med i den här artikeln, Soraya, som precis har börjat jobba hos oss. Det är ju inte roligt för oss. Och det är exakt så vi fortfarande jobbar idag. Vi letar upp de som man antar inte finns. Vår bas är Facebook-sidan, fortfarande. Det här, i lördags när vi fyllde 4 år så nådde vi 50 000 följare. Känns jätteroligt. Och det här är liksom anledningen till varför det är så enkelt att vara en del av Rättviseförmedlingen. Det räcker med att trycka på gilla, så får man vara med. Det gör att vi förstår att vi är viktiga, det gör att vi vet vilka vi ska bygga våra relationer till. Men ju fler vi blir, desto fler når vi ut till också. Det här är hela anledningen, de här 50 000 på den här skärmdumpen, 72 personerna, är anledningen till att vi kan säga att de finns visst. För ju större vi blir, desto större blir vårt nätverk, desto fler personer kan vi få in tips om och nå ut till. Och det här är hela basen. Men det som är så fint med sociala medier och varför vi är i sociala medier är också för att det är ett sätt att sänka trösklarna för engagemang. Det här gör att jag inte behöver fundera över, finns det en förening där folk ser ut som jag, där jag kan vara med i? Den här föreningen, hur ser åldersstrukturen ut? Pratar de på samma sätt som jag gör, ser de ut så som jag gör, bor de ens på samma plats som jag bor på? Allt sånt där försvinner, alla de hindren försvinner när vi skapar möjlighet att engagera sig via sociala medier. Man bestämmer sig för att man vill vara en del av den här rörelsen och så blir man det. Det är inte svårare än så. Och idag är vi fler än 60 000 personer, 60 000 rättviseförmedlare som hjälper till att korrigera de skevheter som finns i vårt samhälle. Vi finns på Facebook, vi finns på Instagram och vi finns på Twitter. Under våra 4 år så har vi gjort 680 efterlysningar. Och vi har aldrig misslyckats med att få ihop en lista. Det om något är ett bevis på att de faktiskt finns. Och vi har fått in 26 000 tips. Och jag ska visa kort hur det går till för den som ännu inte har listat ut hur det här funkar helt enkelt. Vi börjar oftast med att få ett mejl. Bästa rättviseförmedlingen. Nyhetsmorgon är på jakt efter kvinnor som är terroristexperter. Alltså personer med kompetens och kunskap om olika typer av terrorism, säkerhetspolisens arbete, hotbildsanalys, olika grogrunder för terrorism,
historiska perspektiv på terrorhot och attentat, nationellt och internationellt och så vidare. De vi söker behöver naturligtvis inte besitta all den kompetensen. Tacksam för efterlysning. TV4 Nyhetsmorgon. Då tar vi det här mejlet och så formulerar vi en efterlysning. Så här såg det ut då. Avsluta året med vår knepigaste efterlysning hittills. Ta ifrån tårna allihopa. Vi ska hjälpa nyhetsprogram i TV att hitta experter som kan uttala sig om terrorism som inte är män. Namn och informerad, tack. Och vi skriver inte, i liksom mejlet vi fick så stod det så här, ja men vi letar efter kvinnor. Vi skriver att vi letar efter andra än män. Och det är för att vi vill hjälpa våra rättviseförmedlare att själva bestämma då vad det är vi letar efter. För att det är så himla lätt att om vi skriver kvinna så kommer man tänka sig en vit kvinna som står på två ben och lever i ett heterosexuellt samhälle, i en heterosexuell relation. Och genom att skriva andra än män så lämnar vi det helt öppet. Då vet man om att man kan tipsa om vad som helst. Och så får vi tips. Och så får vi en massa fler tips. Och när vi har fått alla de här tipsen så ser vi till att sammanställa det här i en liten lista. Och så skickar vi det dels till, i det här fallet, TV4 Nyhetsmorgon. Och vi ser också till att lägga ut det här på vår hemsida. Så de finns tillgängliga. Om ni letar efter den här typen av kompetens i något sammanhang, då finns det att tillgå. Då behöver vi inte ens börja om från början och göra en lista. Vi kvalitetssäkrar inte listorna. Vi ser inte till att ringa upp varenda en av de här personerna och fråga, hej, kan du något av det här? Utan vi ser till att det finns någon typ av beskrivning på vem den här personen är. Och sen är det upp till TV4 Nyhetsmorgon i det här fallet att ringa och leta upp den person som de tycker verkar passa. Och när vi har lagt ut dem på vår hemsida, det som gör det så himla smart, det är ju också att det blir väldigt lätt för andra att delta. Vi behöver inte ens alltid vara med och säga så här, hörni, här är det skevt, ni borde göra någonting åt det här. Utan även andra kan göra det. Här är det ett inlägg hos Bråvalla-festivalen. Hej, eftersom er festival har så extremt skev könsfördelning kommer här en massa länkar till listor på andra män som kanske kan tänka sig få ta plats på er festival. Och så liksom skickar man in alla våra listor här på andra än män som skulle kunna ta del på Bråvalla-festivalen. Det här gör att vi får ytterligare spridning och att våra följare får vara delaktiga på egna villkor. Att om de vill tipsa om det vi har satt ihop tidigare tillsammans, så kan de göra det. Och så kan man ju fråga sig då, så här, men det här verkar ju dyrt. Vi har inte råd att använda rättviseförmedlingen. Jo, men det har alla. Det kommer alltid att vara gratis att göra efterlysningar. Det är för att ingen någonsin ska kunna säga så här, nej men vi hade inte råd att hitta de som vi inte trodde skulle finnas. Det är oerhört viktigt. Och då kan man ju undra så här, men hur får vi ihop det här då? För det är klart att det finns saker som kostar. Och då gör vi en massa olika saker. Dels får vi projektstöd från lite olika håll. Dels så har vi egna föreläsningar, vi håller workshops och vi gör platsannonser. Men vi gör också det där som ni har fått ett blad om. Men vi pratar om här ute, styrelselista, och vi har handdukar och vi har den här tjänsten som vi är här för idag bland annat. Och så är vi så oerhört glada nu över att vi får också partners som vi kan vara stolta över och som vi kan göra saker tillsammans med. När vi letar efter partners så hittar vi dem som, eller letar vi efter dem som har liknande värderingar som oss, som delar våra värderingar och som tycker att frågan om jämställdhet och jämlikhet är viktig. Som kan skriva under på det. Och då känns det ju så himla roligt med Cision. Bland annat så såg jag häromdagen i den här Albright-rapporten att Cision är årets klättrare och hela tiden arbetar aktivt och gör ett bättre jobb. Det är klart att vi ska samarbeta med Cision. Dessutom så har Cision det nätverk och det sammanhang som vi kanske inte alltid når ut till. Så vi får stöd i att nå ut till nya målgrupper. Helt perfekt för oss. Så får vi ihop vårt arbete. Och anledningen till att man antingen vill jobba med det här, anledningen till att man vill göra efterlysningar eller anledningen till att man vill stötta oss på något sätt är ju för att man ska slippa skämmas för sitt varumärke.
Man vill inte hamna i det här, så här gubbfest i SVT. Man vill visa att man är en modern aktör och att man hänger med i samhällsutvecklingen. Då duger inte det här att det ska se ut så här när man är i olika sammanhang och visar upp vilka man är. Så därför jobbar man aktivt med det. Och det är ju så himla skönt för oss, för då finns ju vi och kan hjälpa till. När allt fler inser att det där inte duger. Vi hoppas på att ännu fler ska inse det, såklart. Och att det dessutom i nästa steg förhoppningsvis också ska handla om att det är oerhört dålig mångfald på den här bilden. Det är dålig liksom mångfald av hur man ser ut men också vad man representerar kanske. Vi har hjälpt oerhört många olika aktörer. Här är en lång lista. Vi har alltid från media till kultur, till tankesmedjor, till myndigheter, till you name it. Vi har hjälpt de flesta. Och när vi har hjälpt alla så är tanken någonstans fram i framtiden, nämligen 2020, att vi ska lägga ner. Då är tanken att vi ska få ett gäng tackmejl där det står så här: nej men vi behöver inte det längre, för nu när vi ska ringa upp en panellista eller när vi ska tillsätta den här morgonsoffan, då har vi det klart. Vi har en stor bredd av dem vi ringer. Och det är en stor bredd som får sitta hos oss och prata om olika frågor. Och experterna är inte längre bara män. Då är vi redo att lägga ner. Vi hoppas på att det är 2020. Och innan vi lägger ner så behöver vi hjälpas åt då helt enkelt. Och vad ska man då tänka på sin egen arbetsplats eller i sitt eget sammanhang? Ja, men för det första, se till att räkna. Att räkna är inte ett mål i sig. Det är inte det som kommer att förändra världen. Men genom att vi räknar på hur det ser ut så kommer vi få en bild av hur det ser ut. Det gör att man kan se och upptäcka de skevheter som vi tillsammans behöver korrigera. Så att räkna är ett oerhört konkret och enkelt verktyg. Och när man väl har räknat så tycker jag att man också ska sätta upp mål. Väldigt många här inne jobbar inom PR-branschen. Inom PR-branschen är vi oerhört duktiga på att sätta mål på olika saker. Så varför inte då sätta ett mål vad det gäller? Hur ska det se ut med representationen i vårt eget företag? Vilka som går på kundmöten? Vilka som får synas i olika sammanhang? Sätt upp ett mål och följ det målet. Mät målet. Hur går det? Vad kan vi göra för att det ska gå ännu bättre? Det är rätt bra att se över sitt eget sammanhang. Att fundera på så här, men varje gång jag ringer den här gruppen som vi sällan når så får jag ett nej. Då ska man fundera över varför får jag det nejet? Vad är det som gör i mitt sammanhang som gör att jag inte når ut hela vägen? Är det hur jag ställer frågan? Är det vilka andra som sitter i den där panelen eller som ska på den där konferensen? Eller är det någonting annat? Se till att reflektera över vad det är som gör att vi inte når ut hela vägen. Att börja med de svåraste. Det är oerhört enkelt när man ska sätta ihop någonting. Att först ta de där som är helt självklara. Och sen så vända sig till så var det den där kvinnan vi behöver. Och det blir en oerhört pinsam jakt på slutet. Och rätt desperat sådan. Mycket enklare om man börjar från andra hållet. Lös det där som känns svårt och knepigt. Så kommer resten komma av sig själv. För de vet ni ändå vilka man vill ringa. Ett annat tips är att kartlägga området, sitt eget område. Men om det är så att man är en arrangör av en viss typ av evenemang, men då är det bra att sätta ihop en konkret lista. Det här är personer vi aldrig förr har ringt, men som vi skulle kunna ringa. Och börja kontakta dem i det läget. Här finns ju vi som hjälp också. Använd våra listor eller gör en efterlysning tillsammans med oss. Och sen att tipsa smart. Om det är så att ni får ett nej gång på gång av vissa personer, fråga dem om tips på personer inom deras nätverk. Så kommer ni att liksom fylla på den där kartan eller listan som ni själva har. Ni kommer också träffa på en massa personer som ni inte trodde fanns. Och så tror jag att vi når vårt mål till 2020. Det var det för mig. Tusen tack Seher och Lina. Ni är helt underbara. Jag önskar att jag var lika som er och jag hoppas att jag blir det en dag. Är det någon som har en fråga? Ja, du har en mick framför i stolen. Men jag tänkte fråga om det här att vi ska kvalitetssäkra, det är inte så konstigt för att man kostar pengar på annat tid. Men har det hänt att vi har fått flera listor för att det kommer in
på, dels litar vi på våra rättviseförmedlare, såklart. Vi har ett fantastiskt nätverk av människor som hjälper till. Men dessutom så har vi nog aldrig stött på det faktiskt, utan det är bra personer vi får. Sen gör vi ju en snabb googling om det skulle vara så att man funderar över vem är det här egentligen, eller det är bara ett namn men det finns inget företag eller organisation eller någonting kopplat till den personen. Men nej, inte vad jag vet och inte vad resten här som skakar på huvudet. Nej. Vi slår ju en Google om det och kollar att det verkar. Ja, precis. Aldrig fake tips faktiskt. Så de funkar på listor. Någon mer? De som ni hade arbetat med de här tipsen, har ni någonsin fått in förfrågningar från börsbolag? Eller så, alltså ni har en styrelselista, men det var inga börsbolag som stod där. Så har de vänt sig till er eller är det mer i PR-sammanhang som ni har sett på? Vi har fått frågor från alla möjliga sammanhang, även från börsbolag. Okay, det stod inga där, men det skulle vara intressant att veta vilka som aktivt arbetar med dem. Jag kan inte dra namn. Vi får uppdatera den listan helt enkelt. Så som vi har ju inte de som vi brukar skriva upp och berätta om. Vi har inte alltid frågat om lån. Nej, jag förstår det. Men ibland så vet vi att, det är något som inte vill att vi ska säga vem det är som har vänt sig till oss. Så att rent historiskt är det möjligt att det är något som... Alltså, när vi skriver ut företagen, vilket vi gör ibland, kan sammanfatta ett år och säga att alla de här efterlyst via oss tusen tack. Vi är ju jättestolta och vi tycker att de borde vara stolta för att de har sett över sig själva och har misslyckats. Vi vill inte det och det är något väldigt fint. Men ja, det finns börsbolag. Sen har ni inte kontaktat oss just för styrelseplatsen, vad jag vet. Frida, vad säger du? Alltså, vi har det säkert. Sen ska vi säga tillägga att jag skulle tro att större delen av det praktiska som sker är alltså, ett efterlysning av hur alla som är i nätverket påverkas. De här listorna vi har som vi har på hemsidan där folk utan att mejla till någon av oss man kan gå in, slå, kika och inspireras. Det vet att jättemånga journalister använder sig av bara för att alltså, idétorka, vad kan man skriva om? Går in och slår lite fritt så bara, en troll, var som inte är kvar. Det var roligt. Så det fungerar på många olika sätt. Just den här listan har vi tryckt upp i det enda bolags ansikte så att det är inte väldigt få som behöver göra speciellt. Som ni gjorde när vi gjorde. Hinner vi med en sista? Vi finns kvar efteråt och Lina också finns kvar. Jag har en fråga. Ja. För det är någonting jag är helt fascinerad över. När man går in i det här samarbetet, Facebook, jämställdhet och mångfald, då känner man så här, det känns som att det kommentarsfältet vill man inte titta på. Jag tycker ni har en fantastiskt bra tilltal och när man följer er, det är väldigt fritt från det där. Hur har ni lyckats? Vad är hemligheten? När jag drog igång att säga, oj, en öppen sida på internet om mångfald och jämställdhet, det här kan gå illa. Men jag tror att vi initialt, den tonen som du pratade om Alex, att vara optimistisk och det här kan vi göra tillsammans och dessutom så provocera men inte på ett speciellt hotfullt sätt. Vi föreslår tips. Gör vad ni vill med dem. Vi har ju varit en balansgång och lite på minerad mark. Men jag tror att vi lyckades med det, jag och de som hjälpte mig där initialt. Så att varenda kotte som gick med i rättviseförmedlingen vävdes in i den här tonen. Så jag minns mycket väl första gången, för att det är klart att det kommer frågor. Men då tycker ni att kvinnor är bättre än män? Och vad kön spelar in? Och så försvarar man vänligt och snällt. Och första gången kommer inte ihåg, jag gjorde någonting så att jag kunde inte kolla det här kommentarsfältet hela tiden. Så dök upp en sån fråga och så upptäckte jag det och blev så här, måste kasta mig hem till datorn. Och då är det någon rättviseförmedlare som har gått in och svarat. Och säger, hej, vi tror så här och så här. Och det är alltså helt makalöst på samma sätt som när vi tog emot ett pris för några månader sedan nere i Malmö. Och ingen av oss kunde åka, eller jag nominerade, ingen av oss kunde åka. Upp på scenen gick Linn och sa, hej, jag heter Linn. Jag är en av 56 000 rättviseförmedlare. Tack så mycket för det här priset. Då satt vi hemma i Stockholm och jublade. Det är ingen aning om vem Linn var. Det känns jättekul. Nej, jag har ingen bra svar. Jag tänkte väldigt snabbt berätta lite vad vi kan göra som kommunikatörer. För varför är massmedia så viktigt? Ja, men det är ändå där väldigt många får sin information ifrån. Och det är det som ändå speglar samhället. Och där tycker jag vi som kommunikatörer faktiskt kan se till att bidra till att se till att få bättre Sverige. Och sen är jag försäljningsdirektör som det så fint heter. Så jag kommer gå hårt in här och sälja lite till.
Tanken är så här att desto enklare någonting är, desto bättre brukar det vara. Så det är, varför överkomplicera det? Grundtanken är ju då ändå Facebook-sidan och efterlysningarna. Men för att kunna göra ett bra jobb, för att kunna göra undersökningar, för att kunna betala medarbetare för att faktiskt titta på hur bilden ser ut lite oftare än var fjärde år, för att se om vi faktiskt går framåt, så behöver man faktiskt resurser. Och det är fantastiskt arbete Rättviseförmedlingen har gjort. Mycket enbart med ideella resurser. Tänk vilket bra arbete de kunde göra om de fick lite mer resurser. Så tanken är väldigt enkel. Det görs en efterlysning. Man vill ju ha transparensen och öppenheten. För en del av allt det här positiva är att vi alla som är rättviseförmedlare hela tiden ser att det finns massa andra människor. Så även om det inte når ut i medierna så påverkar det mig, det där mig, eftersom jag ser mitt Facebookflöde. Så tanken är, när det dyker upp en efterlysning och vi har inte alla tid att titta här på Facebook hela dagarna, även om vi skulle vilja det i vissa fall, så kommer man kunna prenumerera på ett mejl som går ut till en sinkor. Så får man, hej, nu har en efterlysning gått ut. Det här är vad man efterlyser. Därefter så kan man antingen då gå in och svara som privatperson eller som företag och säga, hej, vi har den här personen ni efterlyser. Och det vill vi göra transparent. Så det ska inte finnas någon gräddfil att man betalar och då kommer liksom in före. Men däremot kan det vara en viktig signal också att företag faktiskt bör svara i den här Facebook. Att det är viktigt. För mig som försäljnings- och marknadschef så är det här ett sätt. Jag har en massa människor som jag känner över mina år, men ofta så är de ju väldigt lika mig. Men det jag också har är en möjlighet att tipsa våra kunder. Så ett annat sätt att använda den här tjänsten är att på precis samma sätt du får mejlen är att skicka ut det till sitt nätverk och säga hej, det här är en möjlighet. Häromdagen så gick Rättviseförmedlingen ut och efterlyste en kvinnlig björnexpert som skulle prata i ett barnprogram. Och då är det perfekt. Då har vi liksom kolmålen som kund. Då kan vi ta kontakt med och säga så här, hej, nu letar SVT här efter någon som kan prata om björnar. Har ni någon? Och det blir en kontaktkostnad, för man vill inte alltid ringa sina kunder och prata om någon försäljning. Utan man vill bygga en relation. Och den relationen vi har med våra kunder är väldigt naturligt att synas i media och sociala medier. Och här erbjuder vi dem båda två på ett proaktivt sätt. Så en sån ingång för mig och för mina säljare är ju fantastiskt bra. Så jag kan både tipsa om våra medarbetare och mitt nätverk och bygga en relation. Och även om i bästa fall så syns de i media och då blir de överlyckliga och ringer upp. Hej, vi fick in den här personen här, ni är de bästa någonsin. Alternativ nummer två är så här, vi syns på en sida som har 50 000 likes och massa människor gillar att vi syns här. Så det är en win-win-situation för mig, för rättviseförmedlingen, för journalister. Jag kan inte se någon nackdel i det här. Det man också får då är en liten badge, aldrig fel, som man kan sätta upp på sin egen sida. Och det är också viktigt att visa att vi stöttar det här som företag. Och naturligtvis den obligatoriska linkkraften från, eftersom jag också jobbar väldigt mycket med SEO, från Rättviseförmedlingens hemsida. Där man också får upp sitt varumärke och så förknippas med den här odjärnliga biten. Och nu sitter ni här och tänker, hur mycket kostar det här? Vi ser på det. Nej. Men det kostar 6 000 kronor för ett år. Det är 500 kronor i månaden. Jag hoppas att ni som jag tycker att det är väldigt låg ingångskostnad. Vi har sagt den lågt för att ju mer vi är och hjälper till, desto bättre blir det. Så att, kom så lite människor, ni har en liten enkät här. Prata jättegärna med dem, lämna dig jättegärna och säga att det här är något som vårt företag, organisation, PR-byrå faktiskt kan kommitta till. Och hjälpa till och skapa en bättre bild. Det finns också jättekul, vi har inte riktigt lanserat den här, beta-lanseringen vi lanserar den idag. Och igår fick vi två kunder, Green New Relations som första PR-byrån som klämde på, och även Axfood. Jag tänkte, nu har jag hört lite mitt perspektiv, för jag tycker det här var känns. Men det skulle vara jättekul om Axfood skulle kunna gå upp. Ja, så jag välkomnar upp Louise Ring och Marisol Vass. Den här kolen slår jag på. Den är på, ni hör. Vad bra. Hej. Vill du att jag tar fram nästa bild? Eller? Ja, det vore ju trevligt. Då gör jag det. Vi har bara två, så det går väldigt snabbt. Det räcker så. Jag har
jag vem du är, Marisol, när jag börjar. Ja, Marisol Vasert, jag är kommunikationschef på Axfood Sverige. Jag pratar lite mer senare. Om en liten stund. Vi ska hjälpas åt. Vi har ju fått äran, skulle jag vilja säga, att stå här och berätta dels därför vi använder verktyg, det ska vi berätta lite grann. Men också berätta lite grann om Axfood, hur vi jobbar med mångfaldsfrågor. Jag tänkte på det som sa så här, att sätta mål. Vi har ju satt mål för mångfald. Vi har satt tuffa mål för mångfald. 2012 så fick vi priset på Grand Hotel av tidningen Chef för årets mångfaldspris. Det var fantastiskt för mig att stå där. Och samtidigt som jag stod där och var så tvungen stod så tänkte jag så här, men Louise, vi har ju aldrig pratat om mångfald i vårt företag. Epitetet mångfald var inte det vi har talat om, utan vi har talat om kultur, beteenden och normer. Och det hade vi jobbat med i många år. För oss har mångfald varit en del av vår affär. Vi ser det som kundnytta, vi ser det som affärsnytta och vi ser det som en samhällsnytta. För det är så, när vi har etablerat Willys i våra ut i landet, så har vi etablerat Willys i områden där det har varit många med internationell karaktär och som har sökt jobb hos oss, det har varit våra kunder. Våra kunder har ställt nya krav på oss. Med global sortiment. Hur många handlar på Willys? Ja, mera armar, då får ni bara handla mera. Nu finns det även i innerstan på Tidenstan, så är välkommen. Välkomstskyltar på alla språk. Ett sortiment som är brett. Vi är duktiga på mångfalden i våra butiker. Och det andra som hände när man etablerar sig i områden där det är många med internationell bakgrund och som också söker jobb hos oss, så ställer de andra krav på oss som arbetsgivare. Vi har tysta rum, vi har nya som när man jobbar. Vi har till exempel när det är jul, när vi ska vara julledig, så vill ju alla svenskar vara ledig till jul. Det är aldrig problem att bemanna i våra butiker över jul, för att det är ingen ledighetshelg för andra kulturer. Vi är duktiga på att uppmärksamma ramadan eller i våra flygblad andra kulturers matvanor och helger. Det tycker vi är viktigt. Men i det här arbetet som har varit, så blev det också, så har vi jobbat kanske med kvinnor och män. Vi har satt ett mål för det. Du sa här, sätt mål. Ja, man måste sätta mål när man ska lyckas. Så vi satte ett mål för ett antal år sedan med fördelningen på kvinnor och män ska vara 40-60. Vi har 50% kvinnor i vår styrelse. Vi är inte världsbäst på alla andra nivåer, men vi jobbar konstant med det målet. Och då kan någon fråga, varför har ni satt 40-60 och inte 50-50? Det är därför att det där målet som vi sa att vi ska sätta ett mål som är tufft, men det ska ändå vara realistiskt. Vi har en väldigt differentierad verksamhet med mycket lagerdelar, vi har butik och vi har tjänstemannasidan. Och det varierar i mycket mer män på lagersidan och mycket mer kvinnor och butik. Men när vi når 40-60 så anser vi att vi har en rätt fördelning. Det här målet har vi satt i år. 20% av våra ledare ska ha internationell bakgrund till 2020. Ja, då kan rättviseförmedlingen också lägga ner. Vi hoppas också att den här frågan inte ska finnas. Att det ska vara naturligt att det är att rekrytera efter kompetens och det som behövs i företaget och inte för personer där man känner. Det finns en stark tradition i att rekrytera sina gelika, och den måste man bli. Innan jag ska lämna över till dig och verktyget, så vill jag bara säga något som annars. Man har ju det så att man vill säga när man ska stå här. Så när man lyssnar, då kan man få en massa andra saker man vill säga. Och en sak, ni som sitter här förstår jag, många som var med media. Ni har ju ett enormt ansvar att lyfta fram förebilder. Jag tror att det är nästan ert viktigaste arbete. Vi ser det hos oss, att lyfta fram på vårt internet, att lyfta fram förebilder, hur viktigt det är för att förändra en kultur. Till exempel när vi har utbildningar så får det inte stå två män och utbilda, utan det ska vara en man och en kvinna. När vi använder rekryteringsbolag så får det inte vara bara ett bolag där det jobbar bara män eller bara kvinnor, utan man måste visa att det är ett jämställt
De där små signalerna är oerhört viktiga. Vi har också skrivit in en mångfaldsklausul när vi gör upphandlingar med till exempel de som utbildar, för att det är så viktigt för vår kultur. Så ni har ett jättestort ansvar, men det ska jag lämna över till verktyg. Ja. Jag gick med i Rättviseförmedlingen som nummer 9000 någonting. Och jag minns faktiskt den första bidragen, eller den första bidraget med namn som jag gjorde. Och det var till en kvinnlig terroristexpert från Lund som jag blev. Och jag kände mig så jäkla stolt hela dagen över att jag hade bidragit med det här. Och det är lite samma känsla som jag står här idag. När jag fick reda på det här verktyget som vi har fått presenterat för oss, nu kan jag äntligen kunna använda det här konkret i mitt arbete. För det är den här enkelheten på det här komplexa problemet som kommer att kunna göra det möjligt för mig som kommunikatör att titta in i vår organisation på Axfood och se, jaha, men har vi någon som kanske inte ser ut som alla andra gör som är experter i den här frågan? Det skrivs väldigt mycket om mat. Det är hästköttsskandaler, det är hysteriafall, det är priser i butiker. Och det är många som kommer till tals. Och där tror jag att vi som organisation har möjlighet att kunna tänka till lite och fundera ett varv extra på, ja, men är det så att vi verkligen måste lyfta fram de här personerna som vi alltid lyfter fram? Och hur speglar de personerna som pratar i de här sammanhangen de här målen som Louise pratar om i andra forum? Och på så sätt så ser jag de här notifikationerna som vi får i våra mejl som ett utmärkt komplement. Jag har inte möjlighet att vara på Facebook hela tiden och hoppas på att Rättviseförmedlingen gör en efterlysning. Utan nu kommer det här i mitt jobbflöde. Och jag har möjlighet att ta ställning till det här relevant för mig. Om jag har någon i min närhet som jag skulle kunna tipsa om. Och då kanske jag gör det. Jag kanske tittar inom Axfood om vi skulle kunna lyfta fram någon eller någon annan i mitt nätverk. Så att jag tror verkligen på att det här kommer vara ett stort framgång för oss. Ett tillgång för att nå våra mål. Och förhoppningsvis också kunna hjälpa till att ändra den här mediebilden som vi också har som börsnoterade företag en skyldighet att förändra. Så vi följer det här med spänning. Stora förebilder. Jag tänkte bara tillägga på Alex presentationer. Swishen tar såklart inte pengarna för det här, utan de här går direkt oavkortat till Rättviseförmedlingen. Och hur gör man det då? Det här låter ju helt fantastiskt, det här vill jag vara med på. Då kan man fylla in i den lilla talongen som man har på pappret bredvid sig. Eller ta kontakt med någon av oss som kommer finnas ute här. Eller höra av sig precis när man vill. Tusen tack alla för att ni kom idag och ha en jättebra dag!